Välkommen till AO Performance Power Podd. Andreas Ögren är tillbaka efter sommaren, som har varit jävligt märklig. Det började ju så sjukt bra med en massa sol i maj och juni. Sen blev det lite strul. Men jag har haft kul. Oj, vad vi har jobbat. Och idag ska jag göra någonting helt nytt. Jag har ju pratat träning, näring, mindset i den här podden i jag vet inte, det är det 60 avsnitt, typ. Idag ska vi göra något nytt. Och Jag kan inte ha, tycker jag, faktiskt, en bättre första gäst när det kommer till något sånt här som vi ska prata om. För vi ska faktiskt prata om hur man som människa, som tränare, som coach, som föreläsare, som atlet, eller som vem som helst egentligen, kan stå ut genom bruset av alla andra. De flesta vill ju synas. De flesta vill vara bra på sociala medier. Men framförallt alla vill ju lyckas, antar jag. Det var I varje fall de allra flesta. Och då behöver man ju ha en strategi till hur ska man lyckas. Eller hur ska du lyckas i ditt yrke? Eller i din sport. Eller vad du nu gör. Och jag satt i USA en, en, en dag. I mitt hotellrum, inne i min ensamhet. Och så dök det upp en kille som pratade direkt till mitt hjärta. Och han sa till mig vad jag behövde ha. Men han visste inte om att han pratade till mig, för han pratade ju på internet. Men han pratade till mig ändå. Det jag inte visste var att jag skulle kanske få en vän för livet. För när vi då... Eller vad jag gjorde då var att jag signade upp till den här killens sexveckorsprogram för att jag skulle bli en bättre föreläsare, talare och mycket annat som vi kanske kommer också att berätta lite om. Och nu är, ni, är nu, du som lyssnar väldigt nyfiken på vem jag pratar om. Och med stor ära så har jag tagit hit Jonathan Ljungqvist. Välkommen. Stort tack, Andreas. Jag sitter här ja, på helspänn för att bli intervjuad när jag själv brukar köra intervjuerna i min podd. Så nu är det verkligen... Ja, känns som ett äventyr idag. Nu är det ett äventyr och det vet du precis vad du pratar om. För att eh, jag hängde ju på din, din utbildning som heter Miljonkursen. Som är en fantastisk utbildning till hur man då paketerar och pitchar och eh, syns eller står ut i bruset som vi sa. Och eh, jag var ju mer än allt jättenöjd med, med den kursen. Men framförallt att lära känna dig, Jonathan, var ju helt otroligt. Och nu låter det som att jag är helt kär i dig, vilket jag är. Men, jag tänker så här du, du har ju gjort så sjukt mycket saker i ditt liv. Och du har ju en, en, det jag gillar med dig, och jag tror det är därför vi fastnar för varandra, att vi är två nördar som vill, vill väl verkligen hjälpa andra människor. Och då måste vi verkligen vara bra själva. Då försöker vi utveckla oss själva hela tiden. Men du har ju, vi, du har ju gått en jävligt skön väg. Du har gjort massa jävla äventyr och så har du gjort massa saker som jag vill veta lite mer om. Och jag lovar att den som lyssnar på det här och du som lyssnar på det här kommer bli inspirerad. För han är någonting alldeles extra, den här killen. Du har ju... Vi måste toucha lite på det här äventyret. för du har ju ändå cyklat sjukt långt, du har paddlat sjukt långt, du har varit under vattnet sjukt länge. Du har gjort massa roliga saker som jag tycker vi ska prata lite grann, för det handlar om ditt mindset, hur du är som människa och varför du har lyckats så bra. Men jag tycker vi tar det tillbaka hela vägen till början. Vad hände från början? Hur blev det så här, Jonathan? Hur blev du så här bra? Hur blev du så här? Tack så jättemycket, Andreas. Jag bara, innan jag berättar, det är okej okay, bara om jag framar för jag tänker så här Andreas, varenda podd jag är med i där jag intervjuas, där vill jag att folk ska känna att oj, där kom något nytt. Så varje gång jag är med och gästar andra poddar så vill jag prata om någonting som jag inte har pratat om tidigare, bara för att folk inte ska tröttna på mig. Och idag då tänker jag ju att eftersom att de som lyssnar mycket på din podd är mycket personliga tränare, folk som vill bli bättre, bättre hälsa, men också går i tanken att göra faktiskt en business på det och tjäna pengar på det och kunna starta företag och alla de delarna. Är det rätt uppfattat, Andreas, att det är mycket den målgruppen som, som lyssnar på dig? Ja, verkligen. Det är många tränare, terapeuter och mycket atleter. Och alltså människor i allmänhet som vill må och prestera bättre. Och Jag tror att många blir lite trapped i det här med sociala medier. Hur ska man göra? Vad ska man säga? Vad ska man skriva? Och jag ser ju många som vräker, till exempel personliga tränare, många som vräker ut övningar. Det är nya övningar varje dag, varje dag, varje dag. Och man ger bort så sjukt mycket värde och otroligt mycket. Och Man får massor med följare. Man kanske har 150-200 000 följare. Och det är övning på övning på övning på övning på övning. Och sen ska man sälja ett program. Och du är det ingen jävel som köper. Och så undrar man vad fan, jag har 200 000 följare, varför är det ingen som köper av mig för? Ja, du har redan gett bort allting gratis och skulle du ta massor betalt för någonting du gett bort gratis i två år för att bygga upp din följarskara. Så jag tror att det finns mängder med misstag som många gör när man vill försöka stå ut genom det här noiset och lyckas. Så jag tror att du är en mästare på att hjälpa mig och dig som lyssnar på hur ska vi verkligen göra, Jonathan, med, med det här? Mm. Ja men då är det ju perfekt med det jag ändå har med mig till dig och din podd, att jag har ju med ett hjul, Miljonhjulet, där om du kan skåra högt på alla de delarna i det här hjulet så kommer det höja dina odds till att kunna sälja in dina program, ta fram dina program, höja dina odds om du investerar i sociala medier till exempel och få mer koll på själva säljaspekten i det hela. Så att eh, om man är ändå en då PT person som vill göra business och inte bara sitta passivt och kolla på när personer som dig, Andreas, flyger upp till, till stjärnorna, då är det här avsnittet verkligen för, för dig. Så att eh, det vill jag väl börja med och, och säga, Andreas, är, är det många personliga tränare som, för i min bransch med just mest föreläsare och coacher, så är det ju ungefär ungefär 000 utbildare i Sverige men det är bara ungefär 1000, 2000 som kan leva på det. Hur ser det ut i, i din bransch? Det är inte lika många, och jag tror framförallt att det är absolut inte lika många som kan leva på det. Det finns ju en liten skillnad där, det är att personliga tränare och terapeuter med mera kan ju vara anställd. Det är inte så många som är anställda föreläsare, förstår jag, utan det är, de flesta är ju egna där, så där, där tror jag det skiljer sig lite grann. Men att vara anställd är också, det är ju, de är många stora kedjor tar mycket av... av om, om du har en så är det, det blir inte så mycket pengar över till just tränaren eller terapeuten i det här läget. Så att, eh, jag tror att väldigt, väldigt många vill gå själv, men vet inte hur man ska göra eller vågar inte. Man har sin trygghet, du vet. Jag är trygg. Jag, har, jag måste betala hyra varje månad. Jag måste ha mat på bordet. Jag kanske har familj och barn. och Då blir man rädd. Hur man ska göra? Hur, varför ska just jag lyckas? Och hur gör man när man ska lyckas? Och jag, tror också det här gäller, jag tror inte vi bara ska nörda in enbart på tränare och, och terapeuter, och, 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 utan vi har ju också många atleter som lyssnar. Jag tror att atleter missar också en väldig chans att liksom bygga varumärke om sitt eget brand. För han, du har ju så chans att använda just det här som Jonathan och jag ska prata om till att göra någonting extremt bra med det, ditt namn som varumärke. Tänker jag rätt då, Jonathan? Absolut, och, och på samma sätt när jag intervjuade dig Andreas i min podd Millionpodden, det blev ett av mina avsnitt, alltså, absolut högst respons, folk gick i taket. och jag tror att det som vi gjorde det avsnittet så bra, det var för att du och jag slog våra huvuden i ett och vi hade en dialog om ämnet och vi nördade och vi nästan glömde bort att det var en intervju. Så så hoppas jag att vi kan göra med dig också för att du sitter ju på all den här kunskapen också. Så om du känner att du vill bryta in, om du känner att du vill lägga till, så, så ser jag att vi kommer ha mycket roligare när vi ha den dialogen oss emellan, eller hur känner du, Andreas? Ja, ja, vi ska ha roligt. Vi ska dela med oss vår glädje och kärlek till att göra andra bättre. Det tycker jag låter som nu Men jag, jag? Men med den här settingen så, så är jag fullt redo och charge för att yes. dyka in i det här. Ja, då är vi två. Let's go. Ja. Let's do this. Men du frågade vart det började för mig. Och mm. för min del var det att jag hade en form av dyslexi så att jag hade inte fått det diagnoserat, men det var vissa lärare som sa att troligen har du dyslexi. Jag gick byggymnasiet och hade sämst betyg verkligen. Jag hatar det här hela konceptet 7 till 4, du ska göra ett jobb. Jag hade ju lördagsångest för måndagen och jag var 18 och kände att efter jobbet så åkte jag ibland ut i skogen och stirrade in i ett träd. Och jag bara fick den här känslan att om jag fortsätter med det här så kommer jag leva ett väldigt deprimerande liv. Det måste finnas något annat. Och vad gör man när man är så förvirrad, tror du, Andreas? <laughs> man gör något revolutionerande. Jag gick till ett bibliotek. <laughs> <laughs> ja, det var så, ju jävligt <laughs> revolutionerande. Och det sjuka var att i det biblioteket så hittade jag Göran kroppsbok. Kommer du mm. ihåg honom? Absolut. Ja, I riktig superstjärna. Så jag, jag läste hans bok. En, även, alltså en äventyrare för de som inte... Att, ja, Göran Kropp han hade ju cyklat från Sverige till Mount Everest, bestigit Mount Everest och cyklat hem igen. <laughs> <laughs> och, och det här var hans liv, det var hans jobb, han försörjde sig på äventyr och då kände jag, wow, mäktigt, jag ska bli Sveriges nya Göran Kropp. Jag bara bestämde mig för att det enda jag faktiskt har, det är ju min idrottsbakgrund, jag, jag spelade innebandy större delen då av mitt av min ungdom kom upp i allsvenskan när jag var 13, 14 och det var det enda jag kände att jag var bra på, det var att pusha mig själv hårt så att äventyra, hur svårt kan det vara? Så där började hela den processen och då fattade jag ganska tidigt att det finns två typer av äventyrare på samma sätt som det finns två typer av personliga tränare, på samma sätt typer av coacher. Det finns de som gör det här grovjobbet vissa äventyr de jobbar 15 timmar om dagen på ett vanligt jobb för att kunna finansiera sina resor. Och sen fanns det entreprenörsäventyrarna. Det här var personer som fick sponsorer, som fick PR-grejer, de var med i tv och sådana grejer. Och då ställde jag mig själv frågan, vill jag kötta 15 timmar om dagen på ett jobb jag inte gillar och sen sticka och äventyra eller vill jag bli en entreprenör? och göra, tjäna pengar på andra sätt. Det var inte så svårt val, Andreas. <laughs> Nej, du. Så att jag satte tänderna i entreprenörskap, och det var första gången i mitt liv som jag började känna mig smart. Det var hela bygggymnasiet. Jag kände mig korkad, alltså, jag Fattade inte, ingen ritning, ingenting gick in i min skalle, så jag hade ju en sanning att jag är dum, jag är trög, jag fattar inte. Men entreprenörskap, det var ju som melodi i min skalle och jag fattade exakt de här böckerna jag läste. Och... Där direkt började jag känna att det här är kul, det är någonting för mig. Jag skriver till Sveriges kändaste äventyrare med störst sponsorer, störst arvode på sina föreläsningar, 400 000 per föreläsning. Den enda personen då som jag visste få, som får gästföreläsa hos Tony Robbins och gör fester och insamlingsprojekt med Leonardo DiCaprio, Johan Hans Nilsson. Jag skrev till honom, tja. Jag är absolut ny i branschen, vill du bli min mentor? Eh, vad tror du han sa, Andreas? Mm, ja. Han sa ja. ja. Jag, hade, jag hade ingenting att erbjuda eller någonting, men han blev min mentor. Och under ett år bollade jag allt med honom. Hur får jag sponsorer till mitt första äventyr? Hur, hur kommer jag in i Aftonbladet? Hur kommer jag in i Expressen? Hur pitchar man en föreläsning? Hur paketerar man? Så han blev ju som en första business coach till mig och jag var som en svamp. Jag fattade allt han sa, verkligen. Det mm. bara gick rakt in i huvudet. Och sen då satte vi upp som mål som 19-åringar att cykla från Sverige till Tanzania, jag och Marcus. Och, eh, jag ska inte, få in mig i äventyren kanske vi sitter och pratar om det hela tiden, men jag tycker charmen med att jag la 6-7 år bara på äventyr, det var hur mycket man lärde sig om att ta ett projekt och blåsa upp det i media, få följare, förvalta ett äventyr efter när man var hemma på samma sätt som du sa att många idrottare, just hur förvaltar man en karriär när man är klar? Alla de delarna, jag älskar det. Och snabbt kunde jag ta 30 000 för en föreläsning efter cykelresan som vi klarade. Sen paddlade vi kajak från Helsingborg till Svarta havet. Det var en av de längsta paddlingarna som hade gjorts och det gjorde vi utan erfarenhet. Vi slog världsrekord i att åka rullskidor tvärs över hela Australien. Så i Australien kallas jag The Crazy sweet. <laughs> Konkret. <laughs> Steg Kilimanjaro sju gånger, slog världsrekord i dykning, korsade Indien till fot. Så det var bara all in, verkligen sex, sju år. Men de här, under de här åren så blev jag en entreprenör på köpet som blev så bra på att förvalta businessaspekten. Så jag fick utbilda de andra äventyrarna i att lära sig att ta betalt. Och sen på den vägen blev det så när jag blev coach och föreläsare, då var det ju exakt samma problem där. De var ju grymma på sitt hantverk som jag kan tänka mig att många personliga tränare är att när de väl har en kund framför sig, då är de grymma. Så var det med mycket coacher och föreläsare, men de har ingen aning om hur man paketerar, säljer in sig, marknadsför sociala medier. Så jag började hjälpa folk med det och uh, jobbade tre år med David Phillips. Perleros blev min första kund tänkte att coacha mycket, på samma sätt som din resa där med Zetterberg och allt, att coachar man high-profile people och gör ett bra jobb så går ju snacket. Och det var så framförallt allt det som kickade igång min karriär som business coach på det här sättet som jag jobbar med idag. Otroligt inspirerande. Vill du, vill du ha det något kul med om Johan? Känner du honom? Ja, eller ja, Hur då? jag det i alla fall. För att han var nattsklubbschef på ett ställe som hette Laroy i Stockholm. Som var mitt Har oh, han, oh, han varit nattklubbschef? <laughs> ja, Så han levde Stureplansliv och var nattklubb. Han, igår, han var king där ett tag. Inte så länge dock, men jag tror han lärde sig. Mm. Alltså, Stureplanslivet är, är ju speciellt. Jag tror han lärde sig rätt mycket där. Och träffade mm. säkert rätt bra kontakter. För det finns en del, om man är bra på att nätverka, vilket jag vet Johan är väldigt bra på då kan du träffa rätt bra människor där som kan få dig att hamna rätt. Så där lärde jag känna honom faktiskt. Fantastiskt. Så det är en... jag, jag tror det är en avgörande faktor att han lyckas så bra som äventyrare är ju mm. hela hans business side av sig själv. Att han kan ha sina byxor. men han kan också ha en kostym och föra sig med Ja. Han är cool. Och jag har en fråga om dina extrema äventyr. Har du varit nära att dö? Många gånger. Vilken var det värsta? Den, Den värsta? Ja, men absolut. Det beror på hur man ser det. Men en väldigt läskig grej var ju ändå i Nairobi när vi hade cyklat dit. Och jag gick in på ett köpcenter, köpte en kamera fick en dålig känsla för jag var ju typ pank. Jag hade ju bränt större delen av min resbudget så dagen efter sa jag till Mackan att jag hade nog inte råd med den där kameran. Jag sticker tillbaka till köpcentret och, och lämnar tillbaka den. Men Mackan ville komma iväg så vi käftade med varandra rätt länge men till slut kände jag att är skitsamma vi drar. Och det kan ha räddat mitt liv. För ungefär två timmar efter det gick Al-Shabab in i det här köpcentret och sköt ihjäl 50-60 personer. Så det var ju så här, det var ju bara några timmar, det var ett beslut ifrån att, att jag gick tillbaka till köpcentret. Tack Markus. Exakt, så det var en sån close shot. Så Ja, jag har ju voltat med en kajak i Svarta havet i 3-4 meters vågor. Jag har blivit en millimeter nästan påkörd av en sån här stor truck i Australien en morgon när jag lyssnade på musik och körde mitt på den här vägen med rullskidor. Den här lastbilen såg ju inte mig. Oh. Så jag är faktiskt väldigt tacksam att jag lever, verkligen. Vilket? På vilket positivt sätt har äventyren förändrat dig, tycker du, mot det du gör idag? Det har fått mig att se möjligheter, verkligen. Det har fått mig att kunna möta hinder och bara se möjligheter. Och det hade jag nog inte gjort idag om det inte vore för äventyren, för det kändes som varje dag på äventyren så var det något problem. Oj, jag har glömt checka in i Serbien, jag har inget visum här. Oj, ups. Det, det, det löser sig på något sätt. Eller? Så just den här problemlösningsaspekten, den har jag sån alltså nytta av, inte bara i företaget, men nu är jag ha ett hus, det dyker upp problem hela tiden, men, men just det, att ha en lösningsorienterat mindset till det har gett mig så mycket från, från äventyren, från militären och, och hela rubbet. Det är en spännande fråga, vad grym du är Tack. Andreas. Måste verkligen reflektera. <laughs> jag såg det, älskade. älskar det. Och jag tänkte så här på... Jag hörde av Gary V häromdagen, så en jävligt bra grej som jag tycker att typ alla ska ta med sig. Han sa... Vi fokuserar så jävla mycket på att få komplimanger. Vi, gör, vi ska ha likes på, på sociala medier, vi ska ha komplimanger, vi går igång på komplimanger, vi vill ha beröm, vi vill ha cred. Och vi kan skita i creden. Jag behöver inte ha någon cred, jag kommer att klara mig ändå. Så kommer vi också sluta bry oss om den här skiten som vi också kommer att få. För många är rädda för att misslyckas och vad många ska tycka om dig om du misslyckas. Eller bara allmänt blir av andra människor. i är jävligt jobbigt. Men han sa då att börja med att bli inte beroende av att du behöver ha beröm hela tiden. Jag tyckte det var jävligt bra. Att börja den änden istället för att ja, men tänk positivt. när du ska få något. Det, det funkar ju inte så. Och då tänker jag med ditt äventyr. Och så här, det var inte så att det var jättemycket beröm där. Utan du hade du och Mackan, alltså du är din kompis. Och så var ni tvungna att lösa alla problem. Så jag tänkte, Ni kanske liksom creddade varandra lite grann, men det var inte så kanske att det var hundratusen som stod och skrek bra. Så här. Man lärde sig att lösa problemen där kanske utan att få så jävla mycket. Det var inte det första du gjorde, det var att lägga ut tio bilder kanske, eller så kanske du gjorde det. Nej, men det fanns inte ens det gjorde fire. inte det att få beröm liksom. Ja. Nej, men det är också en så här superspännande reflektion, för att ofta var man ju själv, även om jag och Mackan gjorde äventyren, så han var ju Terminator, så han var mycket snabbare än mig också. Och då får man tänka att tävlingsskallen är i mig, från hela mitt liv har jag tävlat på ett eller annat sätt. Och jag kom ju sist varenda dag. Han slog mig varenda dag. Och i början var ju det jättejobbigt och känna att jag inte tillräckligt lika stark som Marcus. Och han, han kommer ibland en timme före mig till vårt mål. Och då är det lätt att känna sig väldigt misslyckad varje kväll där, så jag fick ju verkligen träna på att ge mig själv beröm. Och verkligen att Jonathan, Marcus har längre armar än dig. Det är klart han paddlar snabbare, han har ju bättre reach. Men ja. fan vad starkt jobbat Jonathan, tio timmar idag, spöregn, motström, äcklig lunch, but you did it. Så kunde jag ge mig en klapp på axeln och gå in i tältet och massera mina ömma axlar och verkligen bygga upp sig själv. Men jag kommer heller aldrig glömma en gång när macken gav mig beröm. I öknen, i Sudan, vi cyklar där och från ingenstans så bara från hjärtat sa han det att Jonathan, jag är så troligt imponerad över din spirit, över ditt mindset, över att du kör på. Du har inte gått lumpen, jag hade inte gjort det ännu då, så jag har varit ju 20 år då. Och just att han gjorde det från hjärtat, det, det var nog första gången jag kände ändå vad beröm kan göra. För jag behövde det där. Ibland behöver man lite beröm. Hundra vad, vad, vad känner du då, Andreas? Nej, jag 100% håller med helt. Men tänk då vilken kraft det blev när det inte blev... Tänk om man hade gjort det efter varenda litet paddeltag du tog, en gång du lyckades med någonting. Alltså, om du hade fått det hundra gånger om dagen, då hade du inte reagerat till slut. och bara, ja, ja, det räcker nu, man kan hålla käften. Utan nu blir det så jävla kraftfullt när det blir... Ja. Jag vet inte hur lång tid tog det innan den här kom? Ish. Det tog ändå en fyra månader, skulle jag ja, ja. nog säga. Så att jag <laughs> kände ett som... Man kan kanske vara lite väl långt Men, <laughs> ja. Men du fattar vad jag <laughs> menar. Och det är det, om du tar då telefoner, iPadspel och sådana här dopamin-grejer som vi håller på med alla dagarna, de flesta av oss. Och då, då är det, får vi dopaminkicken hela tiden. Mm. Då blir det så svårt att när man väl ska göra någonting där du inte får dopaminkicken hela tiden. Att då, men vad ska jag göra nu? Nu får jag ju ingen beröm. Då, då får du inte igång dopaminkickarna. Och då blir det jävligt jobbigt att fortsätta. Och då blir det bara, nej, jag kan inte det här är skit. För att dopaminet är ju så pass lågt nu för det händer inte samma sak. Nu fick du ju en trippel mega yberdos av dopamin bara för att du väntade fyra månader. Men förstår du, i kontext är det ju jävligt... Ja, det är skitviktigt att få beröm, 100%. Men om du tar en telefon där du får beröm hela tiden, om du spelar ett spel, till exempel, det är kring, nästa nivå kring, nästa nivå kring. Så vill du vill ju aldrig sluta spela. Så det spelar ingen roll du är trött över kvällen och säger, tycker du om det här spelet och vill till nästa nivå, så fortsätter för dopaminet bara pumpar. Och hur ska du då sova? Och som du och jag verkligen gillar och, och promotar att, att leva med, att få de här dopaminkickarna från solljus, eh, vi lär oss någonting. Eh, med att ta hand om oss själva istället. Så har vi inte samma krav på de här likesen eller det här berömmet. Och jag tror att det där, du har väldigt mycket att dela med dig där. På just från dina äventyr. Jag tror att du har sjukt mycket. Att, att du har vunnit på hur du är idag. I din trygghet och lugnhet och coolhet. I, som föreläsare och coach och allting du gör idag. På grund av just det här. Vad tror du det? Det, det kan mycket väl vara så att så när, man, när man ibland har varit i Sverige och jobbat på med ungefär samma grejer, då kan ett år gå ganska fort. Men om du på ett år paddlar till um, Svarta havet och går av Indien och kör Australien och bestiger Kilimanjaro två gånger på ett år, det är ju som att du åldras i själsligt av alla de erfarenheterna. Så jag ja. känner mig ganska mycket äldre än 31. Ja. inne i mig på ett sätt, jag eftersom jag har gjort så mycket. Det är otroligt inspirerande. Jag blir Jag blir nog ännu mer kär i dig nu, Jonathan. <laughs> det är sant. Alltså ända, ända sedan vi hade dig här på sommarfesten, när du sa, ja, men kan jag spela några låtar? Och Jag tänkte ju först att jag skulle vara med dig, men på genrepet så kände jag att, oh my god, du är ju för 17 på... En proffsnivå, jag tänkte vi skulle spela Blinka lilla stjärna eller något sånt där basic, men du började ju uppvisa väldigt högre skills Så hela grannområdet stannade ju upp när du sjöng Svinga på snaven och alla var ju, och till och med min pappa som aldrig ens brukar lyssna på musik satt och lyssnade och du trollband ju hela Furusjö, så då kände jag att här, wow, vilken lirare. <laughs> ja, det var en magisk kväll. Ja, det var kul. Musik är kul. Ta publik är kul. Kommunicera med publik är kul. Det gillar ja, vi på. Ja. Och det, det måste du göra på scenen sen, tycker jag. På tal om, alltså få in musiken och få in de skillsen som föreläsare. Oj, 100% procent. Ja, det ska med. Wow. Ja. Definitivt. Jag Så, ska ju, har jag bjudit in dig till Cirkus nästa år som talare. Nej, det har du inte gjort. Nej, lyssna här då. Mm. Jag ska fylla Oscarsteatern och göra det största eventet någonsin, en hel dag för föreläsare, coacher, idrottare, personliga tränare, där vi verkligen spenderar en hel dag ihop och djupdyker inom det du och jag kommer prata om idag. Där jag har gästtalare, artister, det kommer vara som skavlanaktigt. Och där skulle jag vilja att du är en av talarna och sångare. Jag svarar ja på studs. En tillbakafråga bara. Först så är du cirkus, sen sa du Oscars. Vilken är det? Förlåt! Ah, jag ska ju köra själv på cirkus snart, så jag blev helt förvirrad. Ah. Jag tänker att jag kommer köra Oscars teater. Ah, då kör köra Oscars. Jag har jag så många bra ja. minnen därifrån. Vad kul. Tack snälla. Det gör jag så gärna. Det ser vi fram emot. Yes. Det vad roligt. Nu var jag ännu mer pepp. <laughs> Jonathan? Miljonhjulet vet jag är en ny uppfinning av dig. Och det ska nu hjälpa dig som lyssnar att ta dig själv till nästa nivå, vad du än faktiskt gör. Det här måste, det passar väl också till alla, Jonathan, som, är, som, vill, som vill göra någonting med, med sitt liv och lyckas bättre. Framförallt om man har entreprenörsvisioner, skulle ja. jag säga. Precis. Och, Ja, på ett sätt, om man inte har det, kan det väl säkert hjälpa till också. Men om man har entreprenörstankar, eller om man är en entreprenör, och framförallt om man är en entreprenör där man har tappat i, siffrorna börjar gå neråt och man behöver komma igång igen, då, då funkar det här hjulet otroligt bra, förvånansvärt bra tycker jag. Jättekul. och Jättekul. Jag kan inte vänta och kasta mig rätt in i det här. Jag vill också veta först, för jag gillar din hjärna så otroligt mycket. Så jag vill veta, hur kom du på det här? Jag älskar, jag älskar att bli intervjuad av dig för att du ställer oväntade frågor. Så jag, jag behöver ändå sitta här på spänn lite. I love it. Men, men just, nu kanske vissa tänker så här, miljonhjulet. Men det var ju så att jag först skapade jag miljonkursen. Och det gjorde jag för att jag tänkte först sälja in det som Ah, det här är en kurs för föreläsare som blir bättre. Så släppte vi kursen först. Ingen försäljning. Det här är en kurs för föreläsare och coacher som blir mer inspirerade. Ingen försäljning. Och sen gick jag på en onlinekurs själv inom business där Dean Rousosi sa Sell what they want and then give them what they need. Och Jag tänkte, hmm, de flesta borde vilja ha en miljon. Så gör du din första miljon som föreläsare eller coach utan att vara känd. Släppte den hocken, kursen fullbokades direkt. Släppte den igen, den bokades upp direkt. Och Det var ju första gången jag kom i kontakt med namnet miljon. Och Sen har ju det bara fidats på. Jag har ju nu då miljonpodden. Jag tänkte att om jag ändå skapar en podd kan jag lika gärna hålla mig i mitt tema med det affärsmässiga. Och sen blev det då miljonshowen som vi kommer köra. Miljoncommunityt, så att ordet miljon har bara följt med mig. Och jag gillar att bli betingad av det, att folk kommer till mig och känner att han är personen som kan hjälpa mig mot miljonerna på ett mm. eller annat sätt. Så miljonhjulet, jag döpte ju först det till businesshjulet till det här, men jag kände att varför inte ha miljon på det också? Såklart. Först, första gången jag körde det var i Toscana på ett av mina masterminds som jag hoppas att du följer med på nästa år. Andreas, är vi är ett jävla gäng nu. Mm. Jag är stenklar. Då, då var det åtta block i hjulet och det blev för grötigt även för min del. Mm. I fredags bantade jag ner det till fyra under uppstarten av miljonkursen och det kändes tight, det kändes bra. Och det finns inget annat jag älskar så mycket att prata om saker som är nytt, som är fräscht, för att det är ett äventyr. Det connectar mig med äventyraren i mig att prata om saker jag har inte själv ens så full koll på hur det lär ut. Men med din hjälp, Andreas, så löser vi det. Ja, det är klart vi gör. Okej, okay, let's dive right into it. Miljonhjulet. Tårta ett. Tårta ett. Låt oss börja med då tårta ett, produkten. Så för några år sedan så var jag väldigt mycket på sociala medier. Jag postade, jag fick 17 000 följare på någon sida. Jag var med i media. Jag var med i en SVT-sändning och fick en miljon visningar på den sekvensen och tänkte att nu smäller det, nu lossnar nu kommer miljonerna. Problemet var att jag hade ingen produkt. Så att jag fick inte en enda föreläsning efter att jag var med i den här SVT-showen, för ingen fattar vad jag säljer. Nej. Jag hade ingenting konkret att erbjuda. Så det misstaget ville inte jag göra om igen. Och då tänkte jag att, hmm, om jag kollar på David Phillips till exempel, som jag jobbade med, om det var någonting som särskilde honom var det att hans produkter var i sylvassa. Vi har Wow-kursen, den har jag än lagt inte en helg att ta fram, han hade ju lagt flera år på att förfina wow-kursen, tre dagar självledarskap och så nötte han den om och om och om, och om igen. Det här var hans kurs, det var hans program. Så varje gång han, när han var med i framgångspodden och pratade om den här produkten, då small Hans bokningssystem gick sönder, han kunde vara så tydlig med sin produkt kollar vi på framgångspodden, det är en produkt. Det var rätt lätt för honom sen att göra showen. Så jag ställde mig själv frågan för några år sedan, vad kan jag skapa för produkter? Och där kom ju då miljonkursen och hoxen. Och de har jag lagt tusentals timmar med att förfina, paketera, positionera, bygga. 2019 sa ju Aron Andersson till mig att, men hur kommer det sig att en person som du bara omsätter en halv miljon om året? Och jag sa Aron, jag är inte i säljtårtbiten än, utan jag är i produkten, jag bygger, jag skapar, jag utbildar mig och skapar förtroende. Så att när jag väl släpper mina produkter så ska jag vara bland de absolut bästa, om inte den bästa på marknaden. Och det här underskattar ju folk, att lägga jobb på att ta fram produkten. Och i produkten så ingår ju då paketeringen, positioneringen, upplägget. Vad ska ingå? Ska det bara vara en föreläsning? Jag tänker vissa personer att ja, men en föreläsning går ju snabbt. Ja, men kollar man på dem, de, högst, de som omsätter mest, de har också lagt tusentals timmar bara på den föreläsningen. Så en föreläsning är en produkt. Ett coachningsprogram är ett produkt. Jag vet ju att du nu bygger en, en produkt, en, en åtta veckors produkt, Andreas. Mm. Det är någonting som du lägger mycket tid på nu, va? Mm. eller hur? Jag har lagt flera år på det. Exakt. Hur, hur många år då? Jag kom på det, det är nog två och ett halvt år sedan som jag la idén i min skalle Och sen dess har jag jobbat mot den. Så gick jag en åtta veckors liknande sak i USA. Och sen så gick jag din som var sex veckor. Och så har jag utformat, utformat, gjort den bättre, gjort den bättre. Och eh, det där då för, för tränare, personliga tränare, för terapeuter och för coacher som vill bli bättre på det vi pratar om då. farsja och farsja träning och förstå kroppen bättre för att kunna lyckas bättre. Och det kan vi också avslöja, i och med att det här avsnittet kommer att vara släppt när det här är släppt, att även eh, Jonathan kommer att ha en del av de här åtta veckorna för att vi ska maximera ut hur man också, då också sen kommer ut och lyckas använda den här nya kunskapen. För kunskapen blir då, precis som du säger, en produkt för de som går de här åtta veckorna. veckorna. Och då ska Jonathan då lära dem hur man då sen kommer ut med det. Men superbra, Andreas, och i din produkt nu så ingår mm. det ju då inspelat material, man får ställa frågor med dig live, så du har ju som paketerat ihop åtta veckor som är fullsmackat med värde, och det här har tagit dig, inte, om, man, om man räknar med vad du har lagt för att ta fram den produkten då, två och ett halvt år, men du har ju också lagt decennier för att få förtroendet också för att ta fram en sån här produkt. Kunskapen framför allt. Alltså, Exakt. alltså 20, 24 år, 25 år av jobb och plugg har ju lett hit. Precis. Så ett misstag många gör, tänkte jag med en ny PT nu, Andreas, lyssna på det här och tänka att jag är också en åtta veckors kurs. Ja Då behöver den vara rejält nischad för att du kommer ju med din kompetens, kommer det vara svårt att göra något liknande, då finns ju redan den produkten. Mm. Så ett stort misstag folk gör det och skapa exakt samma produkt som någon fast som har mycket mer erfarenhet. Och man kanske inte har lika mycket pengar heller som man kan plöja in i den här produkten i filmer, i content, i leverans. Och då faller man. Mm. Problemet är om man då också har investerat i en marknadsföringskampanj. 200 000 får sälja den produkten. Där faller man. Så alla tårtbitarna hänger ihop på ett sätt. Men det finns en grej som jag gillar om man vill, vill skapa en, en produkt att börja med, det är ju en tydlighetshock. Den gick jag igenom på, på vår kurs, Andreas. Jag vet inte nu måste du... vi bara avbryta här lite grann, Johan, för att vad jag har ju full koll på det här såklart, för jag har ju gått din utbildning. Vad är hook? Ah, ja, bra. Jag tänker att alla vet ju vad en hook är. <laughs> Snart är du den... världskänd kompis, men <laughs> än så länge så får vi förklara vad hook är. <laughs> Jättebra. Jättebra att du pausar där. Och hoxen var för mig jag ville lista ut att för mig blev det jobbigt när jag hade hundratals tekniker att tänka på i huvudet när jag skulle presentera, bygga kurser, leverera framför kameran. Så jag ställde mig själv frågan, vilka är de tolv absolut starkaste byggstenarna som man kan använda för att contentmässigt bygga sin föreläsning, bygga sitt program, bygga sin produkt. Och då insåg jag att det var ju tolv hooks. De här hoxen är själva navet. Och första gången vi testade det här, det var för Försvarsmakten. De, de hörde av sig till oss och sa, våra fun filmer funkar inte riktigt. Vi tog de här hoxen, då var de inte alls så här förfinade, utan det var väldigt, ja men cliffhanger borde vi ha i slutet, för det har de på Netflix, så det var ju på den här lekmallen. Och det här blev deras största digitala succé någonsin. Försvarsmakten wow. ringde mig förra veckan och sa att nu, nu har vi fått budget för att göra en uppföljning, men vi måste ha med dig och Adam, för ingen vet hur man gör det här. Och där fick jag känna på kraften av hoxen och sen gick jag och vann SM-guld med, med mitt tal tack vare hoxen. Mitt TEDEx exploderade tack vare hoxen, så att det är som att det är min, min mästerverk, min kärlek och min produkt. Men, men det finns en hook som man kan använda sig av. Du har inte ens lärt dig alla än, Andreas, för du gick, en an, du gick min andra produkt. Men, <laughs> men den här kursen har du faktiskt inte gått än. Men, men du fick några hooks under miljonkursen. Och en tydlighetshook gillar jag för att den, den sätter som en riktning i sin produkt. Och då gör man så här att de här stegen, jag vänder mig till xxx som vill xxx utan att. Så när jag gjorde det för mig, då var det ju jag vänder mig till föreläsare och coacher som vill nå sin första miljon utan att vara känd. Och när jag kan ha den tydligheten i min produkt så är det mycket lättare för mig då att filma content, göra en säljsida, göra det här. Det är som att den hocken sätter produkten av i en riktning. Och så kan man tweaka den också. För ett stort misstag många gör när de skapar sin produkt, är jag vänder mig till dig som vill gå ner i vikt. Eller jag vänder mig till dig som vill få mer inspiration i vardagen. Problemet med den hooken är att det finns tusentals sådana hookar. Men jag tänker det här med fascia nu och allting Andreas, som är relativt nytt. Du är ju den första jag hörde ens prata om det. Jag antar att det kommer vara en viktig del nu inom dina åtta veckor. Vem vänder du dig till med de här åtta veckors, om vi gör den här hooken för dig? Tränare och terapeuter. Du vänder dig till tränare och terapeuter som vill? Få mer kunskap om fascia. Vilket leder till? Mer klienter, patienter. Hur då? Det finns ett enormt glapp där personliga tränare kan träning och fysioterapeuter, eller och kan rehab, men mycket mindre träning. Nu generaliserar jag, det skiljer sig. Vissa kan allt eller mycket. Men mellan gapet från till exempel Vi tar de som har ont och så går man och får hjälp med rehab och sen så ska du träna igen. Däremellan har vi en uppsjö av människor som, där det inte finns någon kunskap. Där vi kan close the gap mellan terapeuter och rehab och personlig träning, alltså vanlig träning. till sig. Så dra ihop dem så att vi kan, alla som går kursen ska kunna träna, vem som helst, även människor som har ont. Och rehaben ska vara mer träning, så att allt det här ska gå ihop som hand i handske. Och det finns väldigt, väldigt om ens idag. Wow, vilken hook! Jag fick gåshud här. Men om vi då tar det ännu en nivå, ja. kan vi få in någon utan att? Ja, det kan vi. Vi kan säkert få fler utan, utan att lägga onödiga pengar på utbildning som inte funkar. Jag tänker snarare, Andreas, Sorry om jag går in i någon form av coach jag det. här. Men, ja, ja. Men jag, jag tänker Andreas, hur, hur många år har inte du lagt på Fascia? Och lära dig det här? Ja, ungefär 17. Hur många timmar? <laughs> ja, jag har ingen aning. 50 000. 50 000. Hur mycket pengar har du spenderat för att få den här kunskapen som finns i din produkt? par miljoner kanske? Tre, fyra? Tre. Ja, säkert. Där har du i din utan att... Utan Så att lägga ner mig... tre miljoner på... Ja, jag vänder mig till terapeuter, tränare som vill close the gap och exakt det du sa. Och där mm. grävde jag ju lite mer i som vill. Så mm. det är det man får göra, den man får gå några steg över och jag tyckte mm. du svarade klockrent på det. Utan att lägga 17 år av ditt liv på att läsa varenda jävla bok som finns i hela världen om det här ämnet, lägga 3-4 miljoner kronor på den här kunskapen, plus du kommer inte ens behöva åka fysiskt, utan du kommer få det här digitalt hemma hos dig och repetera det så många gånger som du behöver för att få de här resultaten. Plus, du kommer inte behöva lista ut svaren själv, utan vid varje fråga kan du ställa till mig en gång i veckan. Eh, nu vill jag gå min egen utbildning. <laughs> <laughs> Nej, men alltså, fattar du hur rik du kommer bli på den här produkten? <laughs> Nej, men alltså det här är en sån bra hook, Andreas. Ja, det, det, det här är för mig praktexemplet. När, när du kan ha den här hocken på din produkt, nu kan du då enkelt filma din onlinekurs. Du vet att du har något jättekraftigt. Det enda du behöver göra nu för att säkra upp dig för de här andra tårtbitarna, det är att ställa frågan till andra. Går ni igång på den här produkten? Mm. Har du gjort det ännu till andra tränare och Absolut. Absolut. Vad säger de då? Ja, hundraprocentigt. De kan inte vänta. De frågar varför, varför det har tagit sån tid. Ja, du ser. Det, det är också en sån checkmark som jag brukar göra på en produkt innan jag plöjer in pengar i online-kurser och, och hela rubbet. Så att det känns ju som att du har alla förutsättningar i den här tårtbiten. Du har en tydlig hook, du har erfarenheten, du har ett koncept. Men jag tänker om vi sätter det, det är inte alla som har gjort din resa, nu kanske många tänker att vadå, jag är inte Andreas. Så om vi sätter det här till en mer nybörjare, grön person, kanske jobbat några år i branschen, då blir ju den här hocken ännu viktigare, som du och jag gjorde nu, Andreas. Då mm. kan man ju tänka att, ja, men jag vänder mig till småbarnsföräldrar som har tappat formen och vill komma tillbaka snabbt utan att behöva gå till gymmet. Perfekt. Så kollar man, hur många sådana kurser finns det? Ja Det mm. finns tre. Okej, okay, då kollar man på de tre produkterna som finns. Och så ställer man sig själv frågan, kan jag göra det bättre? Kan jag göra det annorlunda? Mm. Det roliga är, Andreas, sånt här har jag mig aldrig pratat om riktigt på det här sättet. Liksom. Jag älskar det. Och, ja, men jag bara, shit, vad du fick in mig i flow. Ja, it's my job. Mm. Samma sak som du fick mig i flow i din podd. Jag ger bara igen, kompis. Ja. Men, hängde du med här vad menar? 100 procent. Ja, ja. vad, vad dyker upp för tankar hos dig här, Andreas? Nej, jag älskar tydligheten i det. Det blir ju extremt tydligt. Eh, jag tror att du som just håller med mig helt där. att... Och var, att ett exempel som är jättebra, tycker jag. Mikaela som är på, på vårt träningscenter här i, i, i Hammarby Sjöstad. Och hon fokuserar på eh, nyblivna mammor, bara. Mm. Och det är nu så Hon håller sitt första mamma bootcamp som hon kallar det för som började idag. Hon är helt lyrisk. Det är fullbokat och så hade hört av sig en fyra, sex eller om det var åtta till mammor som ville gå. Men det var fullt redan för hon kan bara ha åtta bebisar samtidigt på gymmet. i a Så det är åtta mammor och åtta bebisar som ligger och krölar överallt. Det är skitkul att se dem. Men hon gjorde också en sån tydlig. Hon gick ifrån att skulle hjälpa alla och hela världen. Hon är hälsopedagog. Och hon är jätteduktig. Hon bara, Andreas, varför lyckas jag inte? Varför går det? Jag bara, det är för spretigt. Det är överallt och ingenstans. Ingen likadant som du var inne på. Och sen så bara, vad, vad, vilka, vad vill du jobba med? Och så gå ner till det. Precis. Och så gjorde hon den grejen som du pratar om. Och nu är det fullbokat. Som hon vill. Och hon är jätteglad. För att hon blev specifik med sin produkt. Snyggt. Och ett sätt också få för att förbereda, för nu pratar vi mycket om program i en produkt, men en produkt kan ju också vara sina timmar till en början, mm. sin egen coach. Fattar du hur många timmar, Andreas, vi båda har lagt i enskild coachning? Det lägger mycket grunden, tycker jag, till att sen kunna ta fram grymma program. För i program kan man tjäna mycket mer pengar än i enskild coachning, är mina erfarenheter i alla fall. 100%. Jag såg en annan hook när det var som värst här med James Netter. Då var det ju någon som la ut att jag lär dig som har ett barn mellan 0 till 4 månader att somna på en halvtimme. Mm. Och när jag såg den hooken var jag så här jävlar vilken produkt. Och jag gick in på hennes sida och hela rubbet och hon hade en tydlig produkt. De här stegen kommer vi ta. Så här lång tid tar det produkten behöver vara tydlig, enkel att förstå, den behöver lösa problem och den behöver vara nischad. Om man inte nu är den allra bästa i hela branschen, om du är bäst, då kan du gå brett. Men om du inte mm. är bäst, Och om du till exempel är ny, går så nischat du bara kan. Jag vänder mig till folk på äldre ålderhemmet som behöver komma igång och få upp flåset lite grann, en kvart om dagen. De har ingenting att göra där de behöver röra på sig. Där är en perfekt kurs ju, mm. den som gör det, det. Sånt där skulle jag kunna bolla med folk i 24 timmar. det är Tydligheten och så lösa problem. Jag tycker att det är, får den tydligheten och att du löser människors problem, det är där, då har vi ju hittat verkligen hem. Jag skämtar lite grann, vi hade gruppträning på, på mitt gym för, från början. Och Jag har ju alldeles för mycket att göra, så jag la mig inte i så mycket där, så skulle de som jobbar där göra det. Och det var likadant där, att det var för att Man skulle köra bootcamp och det skulle vara för alla. Och det är jävligt svårt när det ligger stora kedjor bredvid som är mycket, mycket, mycket mycket billigare. Såklart mm. inte alls samma kvalitet, men det är svårt att, att slåss med dem då. Och då sa jag, du måste, här behöver vi, genom att vi är nya, så behöver vi vara extremt konkreta. Och då sa jag på ett skämt så här, till exempel, <laughs> Eh, no offense nu om du är bartender och lite överviktig. Men det var vid, eh, bootcamp för 40 plus bartender som vill gå ner i vikt utan att sluta jobba på krogen. Mm. Alltså. <laughs> ja. Det gjorde vi aldrig det, men det var, jag sa att det är typ att vi behöver gå för att det ska vara så tydligt. För då ser man ju den annonsen, men det är ju jag. Snyggt. Eller hur? Är så det, ja. jag, jag hävdar att sätter man produkten först så kommer det bli så mycket lättare med mindset delet som är en annan tårtbit. Det kommer bli så mycket lättare med säljsamtalen. För man kan ha en tydlighet kring vilken produkt man faktiskt säljer så det inte blir luddigt. Mm. Och marknadsföringen på sociala medier kommer bli mycket lättare för att det leder till din produkt. Men det ett av de största misstagen jag ser där ute, är att produkten är inte är tillräckligt bra. Så när man har hittat en nisch i sin produkt och man har tagit fram att jag vill ha det här upplägget, ställer själv den här frågan, how kan jag add more value to my product? Mm. Och det exempel, jag hade ett möte med Josef här nu innan dig, han har spenderat hela sommaren med att göra infografer om varje hook. Så att när man har kollat på hooken online, så kommer man kunna få en infograf också som summerar hoxen i en bild. Hur klarar man infografen? En infograf är ju en bild, en visuell bild av ett hantverk så att du ska kunna se det, för vissa personer läser sig mycket med det. Det kommer finnas skriftliga summeringar också såklart, men det här, alla de här grejerna kommer för att jag ställde mig själv frågan, how can I add more value to my product and make it mm. better? Och här är ju bara fantasin, om du kör en live Q&A, om det är inspelat, vi kan slänga på en hel dag där de faktiskt kommer till ditt gym och de träffar dig. Så mm. att här är det ju bara fantasin som sätter gränser, men ofta att någon inte köper någonting handlar om att produkten inte är tillräckligt värdefull för någon att investera i. 100% procent. Jag håller med helt. Ska vi gå vidare till tårta två? Ja, och jag kan ju säga det som sagt också att produkten är min favorit, så det var den jag ville prata mest om. Mindsetet skulle jag säga att där är du mycket starkare än vad jag är, Andreas, men den är så jäkla viktig också. Och hur länge har vi pratat nu och hur mycket tid har jag kvar? Så att jag också vet vi jag har kan... ungefär 45 har vi pratat, så att vi, kör okay. stund det. Det ja, vi kör en stund till. Det <laughs> Det är så härligt mm. samtal och det är så mycket värde, så det är <laughs> vi har ingen stress. Ja, men tack, Adriet. Mindset-delen för mig, den blev påtaglig att jag behövde jobba med 2019 när jag hade köttat i två år för att vinna SM-guld tal. Jag hade åkt till Brasilien på träningsläger bara för de här sex minuterna. Jag hade pluggat teater och pendlat till Stockholm från Jönköping en gång i veckan för att äga en viss sekundare i talet gick jag en lång och jag antar Andreas att det är därför du och jag blev så bra polare för vi är väldigt lika. Du kanske, när jag säger sånt här tänker du säkert bara, ja men det är väl standard, men så är det ju inte för Jag blir väldigt besatt när jag vill bli ja. bra på någonting. Men efter två år så vann jag SM-guld i tal. Nu vill jag och... fråga, sig. förlåt jag avbryter dig, men vad, alltså SM-guld i tal, vad går du ut på? Vad, vad, vad är det som, liksom, vad är kriteriet? Pratar du i... Vad sa du, sex minuter? Sex och en halv minuter för mig att det var. Du får inte gå en sekund över, då är du diskad. Finalen, en sekund ifrån att bli diskad. Men det här är ju via Toastmaster då i Sverige. Okay. Och Toastmaster får du välja ämne själv, finns... Nej, de sätter ett tema på, ah, okay. på finalen till exempel. Och sen är det ju en jury med. Så att det är ju, som lite idol typ, fast i talarvärlden. Så det var ju först åttondel och det var semifinal och det var sen final i Köpenhamn. Så att Toastmaster är väldigt stort i hela världen. Så det mm. finns ju inte bara, så det finns också VM i tal. Men jag har valt hittills att jag har ingen chans att vinna just nu, så jag vill inte tävla i VM. Men den dagen jag känner mig redo och verkligen bara bam, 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 nu sitter det är det rejält, då kommer jag nog kliva in i VM också, när jag har chans på det verkligen. Det tror jag kommer kunna ha någon dag, men ja, det är toastmaster i alla fall. Så 6,5 och halv minut, flera steg, väldigt tuff, att det här är sådana nördar, Andreas. Det här är inte alla, det är inte alla av Sveriges bästa föreläsare som ens vet om det här eller tävlar i det. Men de du träffar där är väldigt, väldigt nördiga och de kan reglerna och de har varit där i flera år. Och det är debattklubben och det är teater och det är det här och det är det här. Så att det är tuff konkurrens om man vill vinna SM. Jag, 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 måste, jag behöver en förfråga på det här. Mm. Jag är, som du vet, jag älskar ju musik oerhört mycket. Och det finns ju tekniska sångare som är fantastiska, som många människor gillar. Jag har jättesvårt för några av dem många av dem, för att jag, nu generaliserar jag igen, men jag tycker dock att sångare som har mer än sårbarhet, kanske inte perfekt liksom, gospelteknik och musikalteknik, utan Winnerbäck och Springsteen och sådana här som har så mycket känsla och som berättar någonting som har en storytelling som vet, berör mig så att jag gråter på varje konsert. Jag har sett Springsteen 21 gånger, jag har gråtit på alla. Jag wow. såg han för sista gången bestämde jag mig nog för nu på Ullevi nu i somras. Och då grät jag på en låt som heter Racing in Street som jag aldrig har gråtit och jag vet inte var det kommer ifrån. Men den låten är så jävla cool och han bara talade till mig och jag satt bara där och det bara rann. Du vet. Jag vet inte var det kommer ifrån. För det är så starkt och jag blir så tagen. Och då undrar jag så här. För jag har varit på andra såna här konserter. Men det är sjukt duktiga sångare. Med teknik som man bara shit. Vad den här människan sjunger bra. Men du berör mig inte så mycket. Sen finns det säkert de som sjunger snorbra och berör samtidigt. Det jag vill fråga är. De här som är i finalen, De som vinner. Jag vet att du berör ju någon. Jag börjar bli berörd av dig och prata med dig bara. Men är det ungefär samma vibe där, att det finns de som är tekniskt bra och att artikulerar perfekt och är perfekt med den storytelingen kommer där och så blir det. För jag vet att några stora föreläsare i Sverige attraherar mig noll för att det är så tekniskt jävla perfekt. Men det är helt för mig. Jag säger inte att det är för hela världen, men för mig, Andreas så blir det ointressant för det berör mig inte ett skit. Jag är ju ni som har hört mig för du vet ju att jag är en känslomänniska utan dess like. Och det kanske du som lyssnar här också. Och är du, är du då människa? så kommer du känna igen dig. Kanske du inte är det, kanske inte. Men jag behöver bli berörd. Är det så där också att det är vissa som är teknikfreak, som är skickliga som fan, men berör kanske inte lika mycket. Och sen finns det de som inte är lika bra kanske på, på retorik, men berör enormt. Vilken otrolig häftig reflektion och jag sögs med bara i, i din fråga nu och det är absolut så att vissa kliver in och är drillade av någon coach kanske som älskar det tekniska och vissa kliver in. Men när jag kom tvåa första året på SM, då var jag väldigt teknisk, då hade jag förberett. Men det måste, du måste vara det på ett sätt också på, på SM eftersom att går du över sex och en halv minut, då är du ju körd, då är du ute. Mm och du vill inte gå under det, så att du måste ändå på något sätt repa in talet, men ändå få fram en känsla. Men när jag kom tvåa var jag väldigt teknisk. Kom från den skolan också, att jag tar ett steg fram och jag håller upp min hand här. Och, och det gick inte helt hem. Och personen som vann satte sig ner och berättade när han blev förälskad i sin tjej. Han hade ingen teknisk grej, utan han satt där väldigt berörd i ögonen. Och han pratar om hur kär han var i sin tjej. Och juryn blev helt trollbundna av den här storyn. Som gjorde att den personen vann och jag kom tvåa. Jag var en tekniske, han berörde. Wow. Och det tog jag med mig inför år två, att jag behöver sikta mer på att beröra, nå folks hjärtan, nå folk att relatera. Och sen med hjälp av hoxen då som handlar om ämnet, känslan, locka fram det, locka fram äktheten, så gick det åt två. Så jag är mer åt ditt håll känner jag, att om någon repar in någonting för mycket, slår på charader, då det blir för mig en teaterskådespel och vissa mm. gör det svinbra verkligen. Även Tony Robbins då som är min stora, stora idol. Det finns sekvenser när han, när jag, eftersom jag har nördat typ varenda grej han har sagt ur sin mun, så har jag full koll på när han går in i manus och inte. Och även när han ibland går in i manus så tycker jag det är bra, men när han livecoachar och det är äkta, då är han fantastisk. Mm. Så jag tror att de bästa, bästa, bästa har, har känslan eh, väldigt dominant också. Coolt. Ja, är... ja, han, han tog det nästan. Mm. Men tillbaka till spåret, mindset. Ja, jag bara ens... The... <laughs> hur hamnade ja, cool. vi? Ja, med. Jag är med. <laughs> okay. men, men hur Jag älskar helst. det här. Så efter SM-guldet, då, ja. då kunde jag Amanda, då, min partner, hon bara andades ut. Hon bara tack gode gud, nu behöver inte du vara en helt obsession över det här guldet. Nu är du väl glad? Och jag satt där på vägen i Stockholm, på vägen hem och uh, kände ingenting. Jag kände mig inte glad, jag kände mig inte ens exalterad. Jag kände mig nästan lite förbannad snarare. Jag vet inte var. jag var bara lite läst upp. Jaha, det var det. Vad händer härnäst? Tänkte jag. Mm. Ska, nu ska jag vinna VM. Och Jag sa det till Amanda att äh, det här lilla SM-skiten, det är ju bara för är så vinna SM. Det är ju ingenting, det är ju VM som räknas, annars är man ingenting. Och då sa Amanda, lyssna på det. hur låter du egentligen? Och i den bilresan så bara kände jag nog att något är nog fel med mitt mindset, att jag håller på att bli en sån presterare nu som är helt avtrubbad till att känna tacksamhet och glädje. Och, och vad är då egentligen, om jag inte kan känna de känslorna, vad är då meningen egentligen med att ens göra det här? Och där i bilen bestämde jag mig för att jag ska satsa nu hårt på den andra tårtbiten, mindset. Så jag gick Tony Robbins kurser, jag var i London, jag var i Florida, jag tränade, jag läste om stress och förstod mig på hormon och signalsubstanser och, och djupdök inom den här tårtbiten. Och jag kommer aldrig glömma i Stockholm när jag gick där utan den här klumpen i magen av oro som jag trodde att man skulle ha. Den där klumpen hade alltid bara varit där. För jag trodde att det var en del av, av att vara människa, att gå runt med en klump i magen och vara orolig. Vad ska andra tycka det här och, och det här? Det var därför jag ville perfektionera mina föreläsningar, jag ville bli perfekt, för då behövde jag inte vara orolig att någon tyckte att jag är dålig. Men den klumpen försvann. Jävlar vad jag levlade som människa, som coach, mitt nätverk, allting bara... Och det var tack vare att jag tog tag i den tårtbiten. Så det, det du säger då är att tack vare då Tony Robbins med andras coaching. Så, men vad var det du insåg om dig själv? För att jag vi, känner ju extremt mycket igen mig i det här perfektionssökandet. Oh. att vill vara perfekt. Vilket har också hjälpt oss bägge två jävligt långt. Men till slut så är det ju nog liksom. Jag tror det kan ta en, en nivå, men ska man kliva upp på de nivåerna du och jag navigerar på nu så, så funkar inte det riktigt. Nej. Då kommer den ligga som en handbroms. Men det mesta jag insåg jag att jag faktiskt, jag mår ju dåligt, jag, jag lider ju av stresspusslar, jag är ju prestationsångest deluxe mm. utan att jag ens hade reflekterat kring det riktigt. I militären var det ju sådana som soldater, vi har ju inte touchat på det riktigt, men jag gjorde ett genomförande, det var ju win or die. Jag var elitsoldat, antingen passar du eller så är du out. Och även när du passar får du skäll hur dålig du är. De bryter ju ner en på ett sätt i militären och jag tog med mig det in i businessen, helt enkelt. Så bara insikten av att, oh shit, jag är absolut inte deprimerad eller, eller något sånt, men jag mår inte bra. Jag mår inte bra av att prestera. Och det var den stora insikten när jag, när jag reflekterade kring, kring den tårtbiten. Fantastiskt. Tack för att du delar, det, Jonathan. Jävligt det fint av dig. Ja, du var så sårbar i, i mitt avsnitt, så jag kände att inga filter. Jag lägger korten på bordet som, så som du gjorde i, i mitt avsnitt. Jag älskar det. Trean då? Men om jag bara ska wrapa upp mindset, för jag sa det mm. i, i fredags, att om, om man känner igen sig i det vi snackar om där, så mitt absolut största tips, ta in en mental coach. Mm. Ta in en mental coach som kan vara där, bolla med dig, hjälpa dig. Jag hade ju fem coacher samtidigt. Och det var lite för mycket, för jag blev förvirrad. För vissa tyckte en sak. Jag hade till och med en coach bara inom närvaro. För att mitt huvud spann hela tiden till framtiden. Så att vi satt i tre timmar en gång i veckan och pratade. Och varje gång personen kände att jag inte var där så knäppte han med fingrarna och frågade vad stack du nu? <laughs> wow. så I början knäppte han ju hela tiden och ja. oj vilken nytta jag haft av det nu som poddare till exempel. Att vara, när, mm. att vara i samtalen, vara i stunden som coach. Så att ta in en, en mental coach, ett tips. Andra tipset är plöj Tony Robbins Tycker jag. Mm. Och tredje väl, och du är ju sjukt stark inom det här, inom den här tårtbiten Andreas, vad, vad, vad tycker du man kan göra för att stärka upp den aspekten? Och det kan ju vara till pengar också, det kan väcka starka reaktioner i sitt mindset. Vad, vad känner du här? Jag gillar ju att förstå saker och ting, och det är därför som jag läser så enormt mycket. Ju mer jag förstår, ju lättare jag kan hantera mina känslor. Så att jag läser ju väldigt mycket, så jag gillar ju att läsa böcker, riktiga böcker. Det skapar ett lugn, det skapar mer kunskap och det skapar förståelse, vilket i sin tur skapar mer, mind starkare mindset. Så att jag gillar förstående, om jag ska lägga till ett tips till dina tips. Alltså vad händer i hjärnan när man läser en bok? För på något sätt gör det mig så i nuet. Vad... Sorry, nu... nu. Det, är det som det att vi, vi är i Miljonpodden om. nu och jag har intervju. Jag <laughs> blir så nyfiken. Nu ringer klockan här. Uh, Lärom. Nej, det kan vi prata om en annan gång. Vi kan gå ja, in på hjärnan en annan gång. Ja, ja, det får vi göra. Ja. Ja, men vi, vi går in på... Vi wrappar mindset och så går vi in ja. på... Amen. På sälj. Cell. Yep. ja. ja. Så här är det ju ett klassexempel på att någon, någon kan fastna i produkten och göra den bra, och sen fastnar de där så länge för de skjuter säljbiten framför sig. Jag tänker att speciellt om de inte har tårtbiten mindset, för då tänker de att produkten måste bli perfekt innan jag lanserar den. Och sen fastnar de där i fem år och sen kanske något annat har kommit ändå. Därav blir mindset och produkt, all, allting hör ihop. Jag vill mm. säga det flera gånger så att folk verkligen ska anamma det. Och det är det som är hela miljonhjulet då. Tar du bort mindset så faller du. Tar du bort produkten faller du. Men mm. säljet, många fruktar ju den, men den är så otroligt viktig. Det var ju någon som skrev det, det är som syret till din business är ju sälj. Och då gillar jag att ställa mig själv frågan att hur, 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 hur kan jag nyttja mina unika abilities, mina styrkor, till att sälja in den, min produkt? Hur ska jag göra det? För vissa lockas in att ja, men gå min kurs, du kan sälja på Instagram eller du kan göra filmer på TikTok men om du suger framför kameran du kanske inte det är rätt formas. Är det känns som att vi pratar utan filter här. Jag älskar det. Bara. Men om du suger framför kameran, då kanske inte det är rätt, rätt väg att sälja på. Jag har ju alltid sett att när jag får mina säljsamtal, när jag får prata med någon som har sett någonting om kursen eller känner till mig på något sätt via sociala medier, Samtalet brukar ta 45 minuter. Jag tror banne mig att jag har kanske 90-95% hitrate på sälj i mina samtal. Jag har tagit över säkert tusen säljsamtal. Det är ett ställe där jag tränar på allt jag lär mig också, så jag utbildar min produkt samtidigt som jag säljer, vilket är helt fantastiskt. Mm. Så för min del var ju hur att ja, men jag, jag säljer på samtal, jag ska sälja med värde. Men hur ska jag göra det, Jonathan tänker jag? Ja, men hur kan jag bidra med värde för min produkt? För föreläsare och coacher som vill få fart på det affärsmässiga, vad kan jag addera på för värde i försäljningen? Värdeskapande försäljning? Jag skapar en podd? Det kan jag göra. Och då kan jag serva min målgrupp med värde, vilket leder till mycket säljsamtal, vilket leder att jag slår omsättningsrekord i år. Så att, att verkligen definiera rätt i sitt sälj och utnyttja det man tycker är kul, för vissa är grymma att sälja med skrift, vissa är grymma att sälja med Facebook ads, vissa är grymma i samtalen, vissa är grymma på funnels och har det tekniska i sig. Så nyttja dina styrkor och välj några saker som du blir riktigt bra på. Hur känner du det där, Andreas? Nej, jag håller med helt. Jag tycker det är jättebra. Och jag tycker det är också en, en, en viktig del att tänka på att de här delarna du säger nu, att ändå ha koll, lite koll på allihopa, men gå med den som du älskar mest, det din passion är. Sen ta hjälp kanske om du behöver fler av de där som du var inne på. Men Jag tycker dock att det är bra att ha lite koll själv istället för att bara, Men jag, jag suger på så jag skiter i det. Ja. Om du vet lite grann om det så kommer det vara bra. Även om jag skulle ta in Jonathan och göra min fan och jag vet inte ett skit om det så kan ju du göra vad du vill och så blir det kanske inte som jag har tänkt mig och då blir det inte bra ändå. Men om jag har lite mm. koll på vad det är för någonting så kan jag ändå bolla med dig och då kommer du förstå mig ännu mer och då kommer jag få ut mer av det jag vill få ut. Ja. Håller du med? Bra, bra, bra tillägg och där kan vi också lägga till att man, man kan ju testa sig fram. Ja. Man kan testa sig fram. Och just att jag kommer aldrig glömma när jag och Pärleros satt där med våran produkt, hans produkt, framgångsakademin som jag hjälpt till att bolla lite med, men han har sin produkt, han har mindsetet, han har ekonomiska muskler, hur ska vi sälja det här? Och jag hade spenderat hela sommaren på att lära mig hur man lanserar någonting på ett webinar. så jag hade alltså nördat ner mig rejält, jag skämdes nästan för att jag ibland var uppe hela nätterna och kollade på vissa pitchar om och om. Så här tycker jag vi ska lansera din kurs också förresten, nu när jag säger det, via mm. ett webbinar. Ja. Så jag och Pärleros bestämde oss för att vi släpper det via ett webbinar där vi ger värde också, värdeskapande försäljning, men vi släpper den på ett webbinar. Och han sålde ju för många miljoner på det webbinariet till slut. Men, men vi Och för att han är bra framför kameran. Han är grym jag kunde hjälpa honom att ta fram webbinariet, men vi satte huret. Och då mm. behöver man inte vara på 15 ställen samtidigt så det blir halvdant, utan lägg kraft där du känner dig trygg och är bra. Exakt. Sen vill jag också lägga till aktivitet. Många personer tänker att ja, men jag väntar tills folk mejlar och hör av sig. Nej, nej, sätt av en, två dagar i veckan i början och bara boka möten. Ta mm. samtal, för i samtalen kommer du också lära dig och det kommer lägga grunden sen till nästa tårtbit som är marknadsföring. Hur ska du skriva din sida? Hur ska det vara uppväckt? Det här i säljdelen samlar du ju den datan så du inte behöver chansa. Sätt av säljdagar, ha hög aktivitet. Ofta tar jag 20 möten i veckan ännu idag. Och jag gör det, där blev jag jätteinspirerad av dig Andreas under vårt samtal och du har säkert fått mig att reflektera kring det ännu mer. Men ibland tar jag ett säljsamtal när jag går en lång promenad i skogen. Ibland mm. när jag lyfter lite kettlebells inne i mitt lilla, lilla minimala hemmagym som du kommer garva åt när jag jobbar på det. Så, så, så att man, och ibland när jag tar, jag tvätt när jag lagar mat, så att man kan slå två flug i en smäll i de här långa säljprocesserna också. Så aktivitet, huret, att ha ett CRM, att testa sig fram, men att mm. göra det, att verkligen göra den tårtbiten. För om du inte gör det så faller du. Och då backar vi i tre sekunder och frågar, vad är CRM? Jag visste att du skulle säga det. Jag ville se om den kom. Eftersom du är så petig. Ja, du måste tänka att, tänka att det är många idrottare här som lyssnar. De har aldrig hört säga den förut. Så du behöver ja, förklara. Så tänkte jag att... Ja, men din klient. Jag följer ju Valter på ditt djur. Eller hur? Mm. os guld Walter. Jävla den mannen har. Jag brukar kolla på hans bilder nu ibland och tänka att en dag så vill jag se ut som Walter. Vill du höra något coolt apropå mindset? Oh. Vi hade ett han och jag, två år innan han vann OS-guld. Wow. Och så pratade vi om lite framtid och målsättningar och så satte vi upp en liten plan. Och han har ju tävlat mot, eller tävlar fortfarande mot, en kanadensare som har slagit honom jämt. Han har aldrig vunnit en världscup. Han har alltid varit tvåa. Eller alltid, som bäst varit tvåa. Han har aldrig slagit den kanadensaren. Och, och då i det här samtalet så sa jag, det räcker med att du slår honom en gång. Och det är något Nordis-final. En gång. Då skulle det vara som bäst. Dit ska vi. Så när han slog han första gången i sitt liv så vann han os -kuld. 15 minuter efter så fick jag ett, ett sms från Walters pappa när han tackade för allt vi har gjort Och tillsammans och allt att jag har varit med på resan och så där. Och det är, det säger rätt mycket om hur deras familj, är finare. fina de är. Så jag förstår att du gillar Walter, han är helt fantastisk. Och vi ska spela in ett poddavsnitt Harry, om hans resa till, från Bollnäs till OS-guld på torsdag. Är det sant? Ja. Hälsa, han vet säkert inte vem jag är, men hälsa från mig att jag följer honom, diggar honom och <laughs> ja, hade gärna han är cool haft någon i min podd också. <laughs> ja, han är cool som fan, det ska vi fixa. Men hur som helst, säg att han nu då, han kommer säkert börja föreläsa massa, han kommer säkert kunna skapa grymma produkter för att han har förtroendet, han har resultaten, jag har massa tankar som han, han borde göra. Mm. Och säg att han håller en föreläsning och sen kommer fyra, fem pers fram till honom efter föreläsningen och säger då, Walter vi måste snacka, jag jobbar på det här företaget. Sen träffar Walter en annan person som säger jag är på det här företaget, jag vill anlita dig 2025. Och sen kommer en annan och säger jag skulle gärna vilja snacka med dig om två veckor, ring mig då. Och när man får så här mycket information på sig efter en föreläsning eller efter ett event så blir det kortslutning i huvudet och till slut tänker man att äh, de hör av säkert av sig. Men det är ett stort misstag. Mm. Där behöver man ha något form av system att fånga upp sådana här personers e-mail, namn, när ska du återkoppla och sen att du äger den processen i säljtårtan. Då kan du återkoppla till den här personen och de blir ofta väldigt imponerade då om du återkopplar två veckor från att personen sa det här. Mm. Och då gör du det. Och då blir dina säljdagar så mycket roligare så att du samlar på leads på det här sättet när du är ute, när du träffar folk. Och sen när du har schemalagt din måndag, torsdag för tårtbiten sälj, då går du in i ditt system och det kan vara Excel-dokument, det kan vara Asana, det kan vara To-Do, det kan vara i värsta absoluta fall papper och penna. <laughs> Ja. Men, men så länge man har något sätt där man fångar upp potentiella affärer, vad, vad tänker du med det, Andreas? Är det viktigt? Är det oviktigt? Ja, det är klart att det är asviktigt, precis exakt som du säger. Och jag är också helt säker på att han kommer hamna ute och föreläsa och göra massa saker. Han är fortfarande väldigt ung. Jag har ju tränat honom så länge. Ja, vi var ju tränade från 14 och 15 när vi började. Han är fortfarande bara 24, du vet. Det känns som att han är 35. Han har varit med helt så länge. Att han, är många, han har flera OS-guld kvar. Hoppas vi. Helt otroligt. Ja, jag nej, kommer det, bli det, star. Det är, om så, du... <laughs> nej, men det är så coolt att, att ha en sån enkel grej som en blir. Då, att ha, det är strukturerat, det blir enkelt att följa. Och såklart blir, det, att om, om jag mm. ringer dig och du säger till mig att ring mig om två veckor så ringer det om två veckor. Det är klart att det skapar en trovärdighet och en, en respekt bara av att göra det. Så det, är, det är ett briljant verktyg att använda. Mm. Jag har fortfarande lite ångest efter vissa föreläsningar 2019. Man kör för tusen pers, folk är i extas. Mm. Säkert 50 pers kommer fram efter och bara jag ringer dig. För, och man tänker att man är kingen verkligen i bilen på vägen hem. Och sen mm. ringer inte telefonen. Nej. Och så vet man inte vilka det här var. Ja, det, är, det, är, det, är, det är som gillar miljoner, det kanske nu minst om några par. Säkert alltså. <laughs> Men du lär dig Så det är, så är ju tårtbiten sälj väldigt, väldigt viktigt. Personligen skulle jag gå igång på ditt åtta veckors program där att lansera. För det här med uppsökande som jag gör, det tar väldigt mycket tid. Men jag tycker det är kul och jag kommer byta sätt också i min sälj. Nu när vi är ett team, jag kan ha infoträffar tio pers samtidigt. Så man kan vara kreativ här. Men ditt åtta veckors program vore ju väldigt kul att lansera på ett webbinar. Det står ett. <laughs> vi ska ha mycket kul ihop du och jag kompis. Så <laughs> alla härligt. Nu är vi uppe på eh, 1.16. Vad tror du? Ja, men det hinner vi. Den, den sista är ju, där finns det ju väldigt många som är bättre än mig. där jag pratar om är ju balansen mellan tårtbitarna med första tårtbiten, produkten. Yep. Andra är mindset. Mm. Tredje är säljet. Fyra mm. är marknadsföring. Yep. För det stora misstaget jag gjorde i början var att jag försökte marknadsföra en produkt som inte fanns. Jag hade inget mindset sen när folk frågar vad jag erbjöd, så att marknadsföringen funkar som bäst när man vet hur man ska sälja det. Man har en produkt och man har mindsetet. Då kan det vara rätt läge att investera i film, i content och verkligen bygga varumärken när man har koll på de här delarna. Och då ingår ju allt det här från sociala medier till Instagram, Facebook om man vill, LinkedIn. Samma sak där med att hitta ett format som du gillar som du kan använda dig av i dina sociala medier. Men jag tyckte det roliga med, med min podd Miljonpodden då, det var ju att där skapade jag en produkt som gör min produkt själv bättre. Mm. För varje intervju jag gör blir jag lite bättre coach själv. När jag sitter mm. med personer som det är Andreas, vi har försnack, vi intervjuar, jag lyssnar på ditt och mitt avsnitt tre gånger, tre, fyra gånger tror jag till och med. Jag diskuterar ditt och mitt avsnitt med mina polare. Bara ditt avsnitt gjorde mig bättre. Mm. Jag har gjort 50, inte på den nivån, men, men, men varje intervju gör mig bättre i produkten. Jag får ett bättre mindset av mina intervjuer. Jag blir bättre på sälj. Med, med kunskapen. Och vad ska jag posta i min marknadsföring? ja, Värde från podden. Så att miljonpodden synkade i alla de här tårtbitarna, vilket har gjort att podden har lyckats något enormt. Inte bara med, med visningar och lyssningar, utan den har tillfört så mycket till företaget. Mm. Det är en stark produkt. Mm. Så med marknadsföringen tycker jag ska sitta ihop mycket med produkten, så det blir en röd, fin tråd där. Så man inte är då, om man har en produkt för personer som vill gå ner i vikt efter småbarnsåren, om man då bara postar på marknadsföringen om sig själv kanske och sin hockeykarriär, då blir det väldigt otydligt vad är det den personen gör. Mm. Därav har jag ju tonat ner just äventyrsdelen i mig, för folk blev ju fett förvirrade. Varje fest jag gick på så sa folk så här till mig 2019, 2018, att vad fan är det du gör egentligen? Du är retoriker, du är äventyrare eller är du militär? Massiv förvirring. Och jag la massa pengar på mina sociala medier och kände, oh, vad irriterande alltså att folk blir så förvirrade. Så håll den röda tråden i din marknadsföring på dina sociala medier kopplat till tårtbitarna. Då kommer man väldigt långt. Nej, vad jag håller känner med. du när jag säger nej, det? Nej, jag håller med 100%. procent. Jag tror en stor, ett stort misstag. Jag, inte, ja, jag tror att det är det många. Det är att man pratar om sig själv. Mm. Jag, när jag lärde mig, jag, gick, jag sa ju till att jag gick en grej i USA för några år sedan. Och sen dess jag gick rätt in på min egen hemsida, jag bara, vad står det för någonting? Jag heter Andreas Ögren, jag har gjort det här och jag har varit Sveriges bästa PT och jag har vunnit det här priset och jag har tränat världsstjärnor. Och jag har... Det var bara jag, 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 det var bara jag alltihopa. men fan bryr sig om det? Inte en enda gång stod det kan jag lösa någon människas problem? No, nope. det var... stod bara hur jävla bra jag tyckte själv att jag var. Jag är helt värdelös. Så det ändrar jag istället till att jag kan lösa människors problem. För att jag är rätt bra på det jag gör, för att jag kan lösa människors problem. Och så bara en liten, liten del av mig för att skapa trovärdighetshoken. Troendehooken. <laughs> Troen, för, för troende <laughs> Förtroendehoken. Eh, nej, men för, för att bara med en pytteliten del av mig och sen mycket om vad, vilka problem jag kan lösa. Mm. Det var det som natt och dag, allting. Ja, jag tycker det du är, är grym det. på, följer man dig på sociala medier så ser man verkligen att okej okay, här har vi en person som verkligen hjälper människor att röra sig, må bättre och fascia är ett ord som dö, dyker upp hela tiden och då mm. är det som att det finns en tydlighet kring vad du vill göra i din marknadsföring vilket gör det, jag kollar ju på dina filmer och tänker ja ah, det där kan jag lägga in i min hitpass idag mm. och försöker jag analysera och nu jag. Om och nu gör de det där. Och jag gillar när du postar, när du var på ditt sånt här eh, surgery camp, eller vad är det? <går> Dissektionsutbildning. <går> Helt otroligt. Men, <går> men det, är co det coola med att du gör en sån grej, när man får följa dig på sociala medier, det, det ser, mm. och det lyser i ögonen på dig och du står där i en rock med massa läkare, man känner att här har vi en person som älskar sitt ämne så mycket att han åker till USA och betalar massa pengar med, med massa kända läkare och forskare och djupdyker för att bli lite bättre i sin produkt. Mm. Så när du väl ska släppa din produkt nu, marknadsföring, vi alla vet om nu vad du har gått igenom för att skapa din produkt. Och det är så smart av dig tycker jag att du bjöd in oss så mycket under det kämpet skitbra content på din, i din marknadsföring för att det, det bygger credibility kring din produkt. Mm. Hade du varit på Bahamas nu och druckit Cola Zero och käkat pizza, det hade jag bara drömt om att få se. Och det, det, det vore ju väldigt refreshing att få se dig göra någon. Jag har ju inte sett dig äta en sockerbit eller druckit en Cola eller Någonting. Så det vore ju Nej. coolt att få se, men, men hade du byggt samma content om det så hade det blivit lite så här, okej, okay, nu är han där, kul för honom. Men ställ dig själv frågan, kan min produkt educate eller entertain personerna som följer mig? Finns det en röd tråd i det jag vill sända utåt? Mm. Go for it. Fantastiskt. Vilket värde. Vilket samtal. Igen. Tycker ja. Vi lyckas varenda gång. Ja, jag, jag vet inte, du, du var ju som sagt värsta hitten hos, hos mig. Och jag har ingen aning om, om om det här blir det hos dig. Men jag gav mitt allt i alla fall. Ja, det är det, det, alltså, otroligt mycket värde. Och jag, jag tror att du som lyssnar känner vår nördighet och passionen till att dela, dela med oss av eh, vår eh, erfarenhet. Och eh, Det vi har lärt oss på vår resa, vi är på och fortsätter. Om du skulle ja, bara bryten. få en liten, liten recap tillfälle och dra ihop då miljonhjulet. Det de är de här fyra underbara. Jag tycker det är briljant. Jag tycker det är skitbra. Jag tycker att du som lyssnar skriv ner de här. Gå till en whiteboard eller ta ditt blockpenna och skriv ner. Skriv med penna. Det blir bättre då. Och så går du igenom det här avsnittet. Lyssna på det här avsnittet. 25 gånger så kommer du få ut sjukt mycket mer varje gång. För att det är så mycket info av det här avsnittet känner jag redan nu. Så att skriv, skriv, skriv. Så kommer du ha en plan hur just du ska lyckas bättre med vad du nu vill göra. för din passionen, för hjärtat. Så lite recap, Jonathan. Sen skulle man kunna göra som en enkel. på Vi har de här fyra Produkt, mindset, Sälj marknadsföring. Så gör du bara den här övningen på en skala 1 till 10. Hur nöjd är du med din produkt just nu? Mm. Om det är en 2, om det är en 3 eller kanske till och med en 0. Mm. Lägg ditt fokus på produkten. Ja. Om den är 8, go for it, kör den. Och en produkt är ofta inte ens klar förrän du har kört den 30-40 gånger. Då är det ju en klar produkt. Mm. Mindset, hur, hur stolt är du med ditt mindset just nu, skala 1 till 10? Om det är en tvåa, tre ta in en coach, ta in hjälp, jobba Bra. på det för att du vill inte bli... Om du inte jobbar på den tårtbiten så är det bättre att vara anställd skulle jag säga. Mm. Då är det inte att som entreprenör en helt annan stress, det är du som behöver vara in kunderna, det kommer med andra utgifter, mindset behöver vara en del av dig som entreprenör. Sälj. På en skala 1-10, hur nöjd är du med din säljfunnel just nu? Hur ska du sälja? Har du koll på de här delarna? Om det är en 2-3? Kom gärna på miljonkursen. Ja, 100%! Ja. Gå miljonkursen, jag har gått den, så jag vet vad jag pratar om. Do it! samma sak med marknadsföring på en skala 1-10. Ja. Om det är 2-3, jag har ingen aning om. Lägg ditt fokus där, ta in hjälp, fokus. Sätt av en vecka och bara grubbla på det. Vad ska du posta för content? I vilken riktning? Så det tycker jag brukar vara en bra övning för att identifiera vilken tårtbit man kan börja med. Då har jag en sista fråga till dig hur du tänker och hur du jobbar. Ska, om jag har så är vi åtta produkt, fem mindset, åtta och åtta. Vi säger åtta, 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 åtta och mindset som är fem. Ska jag köra ändå och under tiden jobba med mindset eller ska jag jobba med mindset först till det kommer åtta och sen köra? Och sen mycket spännande fråga som jag inte riktigt har reflekterat, men, men jag tänker som så att om. För alla hantverk som coach och föreläsare så, så att få en tia i mindset, då behöver man ju bara ställa sig själv frågan att okay, jag har en femma nu. Jag mår bra, behöver jag ha en 10 i mindset? Vad kommer det innebära? För att om jag ska ha en 10 i mindset, ja men då kanske det innebär två år till med mindset. Men om då ändå börjar tugga igång, rulla igång och produkten är en åtta och du känner att det är askul just nu och mm. filma content, skapa produkter, förstärk produkten skulle jag säga. Mm. förstärkt där energin ligger. Om jag tänker på min del just nu så är jag ganska, jag är ganska, jag ska inte säga mätt Andreas för då vill väl inte du vara min polare längre, men eftersom att jag la, <laughs> eftersom att jag la tre år på mindset och alla äventyr, allting i militären så känner jag mig ganska mätta just nu. Mm. Men däremot, säljet och förfina det nu med att komma bort från de här one-to-one-samtalen. Jag ska börja med info träffar tio åt gången med miljonkronor. Jag ska labba nu med olika sätt kopplat till sälj för att minimera min tid. Det går jag igång på väldigt, väldigt mycket och det är en sån liten finjustering i säljtårtbiten för att jag känner att där ligger min energi just nu. Så vart ligger din energi? varför om du ska satsa på en tårtbit? Vad är ditt varför till det? Så skulle jag väl tänka. Ja, ja, jättebra. Jag tänker också att man ska, om det är någonting som är lite lägre som kanske de mindset-del som vi sa nu, att det är en femma eller då kan ju också den delen bli bättre. Har inte som ursäkt för att inte köra. Ja. Utan inte bara, ja, men nu, jag måste upp med mindset i en också. För men, nej, men du har ju produkt, du har ju sälj, du har marknadsföringen. Gör misstagen för alla via misstag. Vi har gjort, Jonathan och jag har gjort miljarder misstag. I, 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 inte som, tillbaka till Garry, så där att han missade? Två av hans närmaste vänner Så att han att investera i Uber. Och han brukar investera 250 000 kronor, eller 25 000 dollar. Det är hans standardinvesteringar han gör. Han sa nej till bägge två gjorde det aldrig. <laughs> han hade han gjort det så hade han tjänat en halv miljard. 500 miljoner dollar hade varit värt idag. Han sa nej till två polare. Intressant. Skitsamma, bara en parentes. Men har inte som ursäkt att inte köra, utan kör och gör misstagen, gör misstagen, för vi alla gör misstagen. Men vi lär oss av dem och så gör vi bättre nästa gång. Det sista så. lilla tillägget, sorry Andreas, kör. nu när jag ändå har, det är ju att när jag tar min podd internationellt, jag vet ju att du filmar, men eftersom att jag hade IG engelska A på gymnasiet, och nu har jag kommit igång, nu kör jag, det känns mycket bättre, men nu har jag ju några på tråden som är så här, oh, oh, oh. direkt där kommer ju nerverna på ett annat sätt, så jag känner att när jag väl bestämmer mig för att satsa internationellt med podden, då kommer det vara läge för mig att se över mindset tårtbiten och göra den ännu starkare, behöva jobba ännu mer med sanningarna, behöva ta kliv i det. Så baserat på vad man ska göra också påverkar ju tårtbitarna. Det kommer jag på. Absolut. Också. Superbra. Och ett tips till dig, Jonathan. Du är gift med en halv-amerikanska. En timme om dagen, bara amerikanska. Ja, hon kan vara rätt hård ibland med sin feedback. Så jag får säga det till att jag vill ha den här feedbacken. Snälla, säg något jag gjorde bra och sen något litet som jag kan säga. Där har du gått du har ditt mindset. En timme om dagen, bara engelska, inte ett ord på svenska, ska du få se vad som händer. varje dag, istället för att köra tre timmar en dag i veckan, kör varje dag ställer det bättre. Eller 18 minuter om dagen. <laughs> jag säger jag kommer till dig där. Det, det tror jag verkligen kommer. Jag kommer nog knacka på din dörr där bara. Shit, Andreas, nu har jag banne mig Tony Robbins här på G. Jag behöver din hjälp. Då kör vi. Yes. Ja, det här blir kul. Vilken resa vi är på. Det här blir fantastiskt. Vi är exakt yes. på en och, en och en halv timme. Shit, vad vi gjorde det bra. We made it. Tack för att jag fick gäster in på Vad säger du? Tack för att jag fick gästa. Ja, men tack för att du ville. Tack för din tid. Tack, för, tack och tack, tack till dig som lyssnar på oss. Och det här avsnittet vill du ju verkligen sprida till dem du gillar. Och det, alltså, vilket värde, Jonathan. Du är um, en av få. Nu förstår jag varför jag älskar dig så mycket. <laughs> Ge gärna feedback, Maila på podcast@aoperformance.se. Och Jonathan, kanske det viktigaste av allt då, vart hittar vi dig? Men främst skulle jag säga att om det är namn någonstans som jag gärna ser att du får kika in på så är det ju miljonpodden, för där får man ju verkligen, vad är det jag gör, sånt här snack, så blir man intresserad av det här ämnet nu så har jag ju 40 avsnitt där vi djupdyker in, inom det här. Anna är jag aktiv på LinkedIn framför allt. Och kika gärna in mina produkter på mm. Jonathan Underbart. Vi lägger det även i texten som ni har lätt att hitta. Eller du har lätt att hitta. Alright då, Jonathan. Tack för den här gången. Där kommer you, vi kommer också få med Jonathan i vår åtta veckors kurs. Så missa inte det. Du, som vi brukar avsluta, Jonathan, ta hand om Varandra, var snäll med varandra, men framförallt med dig själv. Ha en fin dag kompis. Tack Andreas, hej. Hej då.